Nina Backlund läser ur 60 plus och singel från 2012 inspelad i november 2013 i Mariahamn. Prolog Föga anade Solveig vilka oväntade kort livet tänkte dra ur rockarmen. när hon en dammig julimorgon precis som vanligt rädde om nyckeln i låset och med ett hurtigt God morgon mamma' steg över tröskeln till sin mors lägenhet och drog igen dörren efter sig. Här behöver vädras, tänkte hon, klev i farten ur skorna på den dassigt bruna dörrmattan av stickiga kokosfibrer och ställde ifrån sig handväskan på telefonbordet. Hon hade redan börjat kränga av sig kappan när hennes blick fastnade vid den bronserade pendylen på väggen borta i vardagsrummet. Kvart i åtta Solveig insåg med ett undertryckt stön att hon redan var sen så det räckte och behöll därför den kittvita sommartrenchcoaten på när hon skyndade vidare till köket. Där öppnade hon raskt kallvattenkranen, gläntade på vädringsfönstret och plockade fram filterpåse och kaffeburk ur ett artgrönt skåp ovanför diskbänken. Har du sovit gott? ropade Solveig över axeln mot sovrummet för att överrösta vattnet som hon lät rinna medan hon skyndsamt öste upp fyra strukna mått kaffe i filterhållaren. Det har lovats regn framåt kvällen och det kan nog sannerligen behövas, fortsatte hon en smula beskäftigt, när hon stunden senare på ljudlösa strumpfötter stega genom det mörklagda sovrummet och lät den midnattsblå rullgardinen fara upp med en smäll. Maken till sommar har vi väl inte haft på när? Den rakbladsvassa morgonsolen sköljde in i rummet och med ett ögonkast på de två trubbnästa porslinshundarna på fönsterbrädan noterade Solveig trött att det var dags för dammtorkning. Med ännu en knappt hörbar suck vände hon sig bort från fönstret mot sängen. Ögonblicket därpå insåg hon att modern högaktningsfullt struntade i såväl väderlek som damm. Och inte bara denna morgon, utan alla morgnar och i all evighet. Amen. Med en suck, denna gång ljudlig och avlättnad, tog hon trots allt av sig kappan. Vid det här laget hade Solveig i nära på 20 års tid haft det högst diskutabla nöjet att fungera som sin mors kombinerade hushållerska och sällskapsdam. De senaste sju även som en i sanning okvalificerad och minst sagt motvillig hemsjukvårdare. Det finns därmed inte någon som helst anledning att kritisera henne för att hon tillät sig att sucka av lättnad när modern denna morgon vid aktningsvärda 91 helt kallt lät bli att vakna. Med extra emfas på kallt. För när Solveig omsider tog sig för att kontrollera hennes puls eller snarare för att konstatera avsaknaden av den samma insåg hon att modern, av den ringa kroppstemperaturen att döma sannolikt måste ha somnat för gott strax efter sänggåendet kvällen före. Nyktert slog hon fast att den slutsatsen minsann inte tarva någon mångårig rättsmedicinsk skolning. Kontentan av det oväntade dödsfallet hade blivit en irriterande rör dag. Istället för att, som planerat, hasta iväg till kontoret hade Solveig nödgats frottera sig med såväl läkare som polis och en snudd på överdrivet tjänstvillig begravningsentreprenör. Ordningsmaktens närvaro föranleddes av att den gamla haft den dåliga smaken att avlida i sitt eget hem och inte som önskvärt under mer kontrollerade former på någon form av äldreboende. Eller som den unge nitiske polismannen grötmyndigt hade deklarerat. Vi måste ju utesluta att den avlidna uppsåtligen tagits av daga. Tagits av daga, hade Solveig fnyst och ilsket spänt ögonen i ynglingen som med hårfästet alldeles knottrigt av svettdroppar sett påfallande varm och obekväm ut i sin mörkblå uniform. Herregud, människa! Naturligare än så här kan man väl knappast dö? Av ålderdom, när den är som bäst, skulle jag vilja påstå. Pojkvasken hade flackat med blicken och nervöst börjat fingra på batongen vid sitt bälte, och efter att ha mumlat något som lät som 'sambandscentralen' och 'vakthavande' slank han iväg genom ytterdörren. Medan klampet av hans stadiga poliskängor tonade bort ute i trapphuset kom Solveig på sig själv med att tänka att stackaren ju inte kunde ha vetat att hon under de senaste åren, både en och två gånger, tänkt i precis sådana uppsåtliga banor. Men faktum kvarstod, Modens död var helt naturlig. Välkommen, ja, men inte desto mindre naturlig. Vid tidpunkten för dödsfallet var Solveig en inbiten arbetsnarkoman på 60 plus. Och förutom all den tid hon ägnat åt lilla mammas väl och vä- hade hon till fullo varit sysselsatt med driften av sin egen blomstrande bokföringsbyrå. Det hade snarare varit mer av en regel än ett undantag att hon avsatte tio timmar om dagen, ofta sex dagar i veckan, på sitt arbete. Och med anledning av sina kunders månatliga momsredovisningar och löneutbetalningar hade hon ytterst sällan kostat på sig mer än korta oregelbundet återkommande semestrar. Så hade i stora drag hennes liv sett ut under de senaste 30 åren och det tarvar inte mer än en högst medelmåttlig intelligens för att räkna ut att utrymmet för några amorösa eskapader var i minst sagt bristfälligt. Vid modens sorti var Solveig således både ogift och barnlös men förvisso en veritabel klippa när det kom till skattelagstiftning. För att ta till en riktigt utsliten kliché skulle man utan en tillstymmelse till överdrift kunna säga att hon varit gift med sitt arbete. Men inget ont i det! Äktenskapet hade inte varit bara långt utan även osedvanligt lyckligt. Åtminstone så länge det begav sig. Vilket händelsevis råkade sammanfalla med att den ålderstigna modern långt om länge gick ur tiden. I ett rasande tempo bestyrde Solveig med kremering den efterföljande boupptäckningen och tömning av moderns bostad. Och när lägenheten väl överlämnats till försäljning föll hon snabbt in i sina vanliga rutiner. Men ändå inte riktigt. Nu när hon plötsligt inte hade någon annan än sig själv att ta vara på upptäckte hon rätt omgående, till sin stora förvåning och i viss mån fasa, att hon börjat tappa lusten för sitt arbete en för Solveig högst obekant känsla, som dessutom stadigt förstärktes. Den enkla urnan med moderns aska, som ända sedan hon i en enkel brun papperskasse burit hem den från begravningsbyrån hade blivit stående på bänken i köket, blev en daglig påminnelse om att hon inte tycktes få någonting ur händerna. För stunden fungerade den som ett minst sagt makabert bokstöd för hennes omfattande samling kokböcker. Till slut hade det gått så långt att hon bara genom att uppbåda all viljestyrka hon kunde lyckades ta sig upp ur sängen på morgonen. För varför skulle hon egentligen stiga upp? Hon visste ju att dagen, som alltid, inte skulle föra med sig någonting annat än samma debet, kredit, tradiga månadsrapporter och regelmässiga sammandrabbningar med Skatteförvaltningens alltid lika imbecilla tjänstemän. Diagnosen var lätt att ställa. Lagom till sin 62 födelsedag hade Solveig drabbats av en depression. 'Grattis Solveig, du har blivit kärring' konstaterar hon dystert när hon en förmiddag satt i telefonkö hos vårdcentralen för att med berott mod sälja sig till raden knaprande fruntimmer i övre medelåldern. Tre antidepressiva veckor senare hade Solveig lyckats göra en minst sagt häpnadsväckande kovändning i rutschbanan på väg ner i bråddjupet i samma takt som de blytunga ovädersmolnen skingrades och hon sägade sig upp mot ljuset framträdde konturerna av ett nytt liv med allt större skärpa. Följden blev att hon en vacker sensommarmorgon bestämde sig för att så snabbt som möjligt avveckla sin verksamhet för att helt sonika pensionera sig något tidigare än planerat. Så fort beslutet var fattat printade hon på ett par chockrosa A4-sidor ut den hurtiga uppmaningen ”Livet är till för att levas” bara för säkerhets skull och i händelse av att hon skulle börja vackla i sina goda föresatser. Det ena exemplaret tejpar hon upp på väggen mittemot skrivbordet på kontoret, det andra mitt på kylskåpsdörren hemma i sitt kök. Det sist nämnda hamnade ovanpå en annan lapp med frågan. Är du verkligen hungrig? Fast det gjorde i och för sig inte så mycket. Solveigs hittillsvarande försök att gå ner i vikt hade ändå varit relativt fruktlösa eftersom hennes stående svar på denna, i hennes tycke, högst retoriska fråga, alltid blev samma rungande ”ja”. En kort vecka senare tog hon ett något mindre, men lika fullt synnerligen avgörande steg ut i sitt nya liv. Under en och samma eftermiddag införskaffade hon sitt livs första bärbara dator och ordnade i samma väva med en snabb bredbandsuppkoppling till sin bostad. När solen vände på sin bana och dagen övergick i kväll var hon online. Kapitel 1 Som glad nybörjare ute i cyberspace ägnar jag mig i första åt att surfa runt och bekanta mig med nätet och alla dess möjligheter. Jag gissar så mycket det finns där ute, bara man vet att leta på rätt ställe. Bland annat snubblade jag rätt omgående på en helt seriös och mycket innehållsrik hemsida där det gick att läsa in sig på precis allt som kan vara värt att veta i händelse av att man planerar att ta sig själv av dagen. Jag bokmärkte den faktiskt, bara för alla eventualiteters skull. Sen ska vi inte tala om det otal med sajter som tillhandahåller recept på hemmagjorda bomber av olika magnituder. Det verkar ärligt talat inte särskilt svårt att få till en rejäl smäll om man vill. Men eftersom jag nu inte hade för avsikt att spränga påven i luften eller något i den stilen siktade jag framförallt in mig på de olika dating-sajterna. Jag hade kommit till insikt om att tiden var mogen. Ja, i mitt fall borde man kanske säga övermogen. För lite raitan right tajtan i livet. Därför satte jag mig en lördagskväll ner framför datorn i gott sällskap av en nyöppnad 3-literslåda Foot of Africa och lyckades utan större problem registrera mig på en av de större sajterna. Erkännas bör att min profil möjligen blev lite onödigt frivol eftersom inspirationen ökade linjärt i relation till den sjunkande nivån i min bag-in-box. Men med de vitala personuppgifterna, som till exempel min ålder, var jag i alla fall fullständigt sanningsenlig. För övrigt måste jag här passa på att ge mig själv en eloge för att jag under kvällens övningar, den tilltagande berusningen till trots, hade vett nog att skriva upp mitt användarnamn och lösenord. Påföljande morgon var nämligen mina minnesbilder minst sagt diffusa och i munnen smakade det som om en hel flock kanadagäss uträttat sina behov på och under min tunga. Efter en relativt ostadig runda till badrummet och två Treo nedsköljda med nästan en liter mineralvatten direkt ur flaskan hade jag känt mig tillräckligt i form för att logga in och kontrollera om någon hittat till min profil. Till min oerhörda förvåning noterar jag rent av ett oväntat pirr på ett onämnbart ställe när jag med bakfyllda, darriga händer knackade in mina inloggningsuppgifter. Fast risken fanns ju förstås att inte en en själ besökt min sida. Mina farhågor visade sig dock fullständigt obefogade. Under de fåtaliga timmar jag ägnat mig åt att sova av mig den onödiga rövinsfyllan, hade hela 112 personer tittat på min profil. Ett överraskande stort antal hade dessutom skickat mig ett så kallat snabbmeddelande och jag insåg att resultatet redan i detta tidiga skede vida översteg mina förväntningar. Bakrusets dimmoln skingrades med ett bildligt puff, och hjärnan kändes med ens som sitt vanliga kristallklara och analytiska jag. Men det tarvades utan tvekan en kanna starkt kaffe och ett par tre påläggssmörgåsar innan jag var redo att skrida till verket. Jag har med åren utvecklat en rent barnslig förtjusning för kombinationen kokt, skivat ägg plus salami, plus ost. Definitivt en mycket bidragande orsak till mina fruktlösa försök att komma ner till storlek 42 igen. Att också margarinet borde räknas som pålägg gör ju inte saken bättre. Styrkt av en bastant smörgåsfrukost hade jag några timmar senare systematiskt gått igenom mängden hittillsvarande intressenter och min första häpnad över ett förvånansvärt stort antal män under 30 hade börjat lägga sig. I min ålder har man hunnit bli tillräckligt luttrad för att inse att i vår herres hage skuttar de mest underliga kreaturer omkring och bland dessa uppenbarligen även unga glopar med en dragning till gamla tanter. Fast, nåja, det måste väl trots allt anses snäppet sundare att tända på pensionärer än småbarn, det tycker jag nog. Jag känner dessutom villigt att jag faktiskt tillät mig en stunds dagdrömmeri om en dejt med en fast och fräsch 28-åring. Men därefter raderar jag resolut alla som var yngre än 45. Liksom samtliga på rätt sida om åldersstrecket men som saknar foto. Ett antal kvinnfolk fick åldern oaktat gå samma väg eftersom jag aldrig varit lagd åt det hållet. Vad den saken anbelangar finns det inte utrymme för ens den minsta av brasklappar. Jag har aldrig attraherats av någonting annat än män. Punkt och slut. Och det var ju dessutom inte någon ny veninna jag hoppades fånga i nätet. Efter en noggrann genomgång av återstoden låg så till slut en prydlig och mycket kort lista med tänkbara kandidater framför mig på sekretären. Erik, 54. Enkelman och lantbrukare med tre utflugna barn och en ålderstigen labradortik. Förtjust i dansbandsmusik, jakt och gamla amerikanska bilar. Lennart, 60. Frånskild tjänsteman med mellanchefsposition i försäkringsbranschen och ett relativt nybyggt hus i trevligt villaområde. Två vuxna barn och delad vårdnad om en helig birma. Intresserad av konst, film, litteratur och italiensk matlagning. Rafael, 64. Etablerad konstnär med tre begagnade fruar i bagaget och en drös med mer eller mindre fullvuxna barn. Intresserad av det mesta, men framför allt av att leva. Bosatt i ett stort gammalt hus i skärgården. Inga andra husdjur än barnen. Henrik, 46. Ogift och barnlös IT-konsult. Sportintresserad och samlare av årgångsviner. Bostadsrätt på fem rum och kök med exklusiv adress i innerstan. Inga husdjur. Fyra vitt skilda personligheter. Detta skulle onekligen bli intressant. Jag lutar mig bakåt i stolen la armarna i kors och ägna en stund åt att med eftertanke begrunda mina val innan jag tog mig an att författa mina svar. Mentalt gnuggade jag händerna av förväntan och den där elektrifierade känslan i mitt hemligaste rum hade återkommit med förnyad intensitet. Tyckte du om smakprovet och vill höra mer? I så fall kan du köpa ljudboken som nedladdningsbar mp3-fil via Etsycom eller i mp3-format på CD. Närmare information hittar du i texten under videorutan. Boken kan även lånas i Mariahams stadsbibliotek, både i sin tryckta form, som ljudbok och som Daisy talbok för synskadade.